Hallå! Hjärtligt välkommen till min nya serie, Facebook Live-inspelningar. Den här gången tänkte jag prata om entreprenörskap för konstnärer. Så jag valde att kalla den här serien för Konstnärsentreprenören, lev på din konst. Och de här första två träffarna på Facebook Live här så tänkte jag prata om förutsättningarna för min egen resa in i konstnärsentreprenörsvärlden och vad den har inneburit och vad som är viktigt att hålla igång. Så de förutsättningarna, jag har 8 stycken och här tänkte jag berätta om 4 av dem. Och faktum är att när man ska börja sin resa som konstnärsentreprenör så är det ganska många olika saker. Hej, vad roligt att ni är här, välkomna! Det är ganska olika saker som man måste ha på plats. Man kanske kan tro att det är ganska enkelt att man bara går en kurs och lär sig hur man gör. Men faktum är att ska man bli konstnärsentreprenör, då är det liksom vissa förutsättningar i sig själv som man ska ha likväl som de yttre omständigheterna. Och det är det jag tänkte prata om bland annat. Så de här förutsättningarna då? Den första som jag märker att jag behöver är ett öppet sinne. Att se att det faktiskt funkar. Hjärtligt välkomna hit allihopa. Konstnärsentreprenörens olika liksom, vinklar. Förutsättningen är att jag har ett öppet sinne och är villig att lära. Så är jag inte villig att lära, är jag inte villig att inse att det är massa saker som inte jag kan, som handlar om entreprenörskap och konst, då kommer jag ingen vart. Och en av nycklarna till det hela för mig har varit att inse att opsan, konstnärskapet är här, men det är en helt annan grej som jag måste lära mig. Det är också företagandet. Om ni håller med vad jag säger så får ni gärna klicka 1 i chatten eller skriva någonting, liten tummen upp. Hallå Yvonne, jättefint att ha dig här. Det är så här att konstnärskapet å ena sidan och entreprenörskapet, företagandet å andra sidan måste på något vis mötas. Och här är det många av oss som börjar den här resan, i alla fall så var det för mig, så kände jag att ja, men konstnärskapet har jag lite koll på. Men vad gäller företagandet, liksom den mössan, var något väldigt, väldigt nytt för mig. Så det här behövde jag lära mig mer av. Så det öppna sinnet är det första. Det tillåter mig att okej, men här är någonting som jag måste lära mig. Här är något som jag inte kan. Hallå René, trevligt att du är här. Och det här att jag inte kan det innebär inte att det är omöjligt att lära sig. Så att vara villig att lära, vara öppen för att lära sig mer. Gå och hämta kunskap på de olika ställena där jag behöver det är den första. Och det är liksom, det kräver en hel del ödmjukhet. För många av oss kommer fram till lite senare i livet att vi vill vara konstnärsentreprenör. Att vi vill leva på vår konst, att vi vill ha konsten som våran inkomstkälla. Och då behöver vi få det här, liksom, vi behöver kanske lära om väldigt mycket saker. Våra föreställningar, tankar och idéer. Men också ska vi ta in ny kunskap som är liksom, ja, det handlar om vad företagande är för någonting. Då krävs den här öppenheten. Den andra saken som har hjälpt mig jättemycket, det är att ha en förebild, en idol, någon som jag hittar och blir alldeles så här, jag vill vara som hon eller han. En sådan, där har jag använt i alla fall i mitt fall, har jag använt avundsjukan som den underbaraste motor till att jäkla, det här är viktigt för mig. Så känner du avund vid något tillfälle där ute när du träffar på människor, när du ser vad folk gör, underbart, använd det som din motor, använd det som ditt drivkraft, ditt drivmedel till att sträva vidare, till att jobba vidare och fortsätta utvecklas. Så den här förebilden, idolen, för mig har det varit fantastiska lärare i USA framförallt som jag liksom har spanat in vad de gör och lärt mig av och sen till slut också gått kurser för. Men att ha förebilder, det kan vara flera, det kan vara på olika områden, folk som strålar på ett särskilt vis, folk som har vissa tekniker, folk som uttrycker sig och hittat sitt uttryck i det här med entreprenörskapet, med konsten, superviktigt att ha det. Att ha den här förebilden och följa de här personerna och vara riktigt intresserade av vad de vill, vad de kan, vad de gör, hur de gör, klär de sig, hur är de liksom, hur presenterar de sig, allt det där, superviktigt. Så det skulle jag säga är 2:an. Hej allihopa, hjärtligt välkomna hit, du får gärna skriva vad ni ansluter från. Hej Carla, verkligen härligt att ha dig här. I alla fall, så det är 2, att skaffa sig en förebild, ha idoler och inte vara jätterädd för avundsjukan. Se det som en sån här, gud kan den här personen så kan jag. Jätteviktigt.
Ska vi se. Och nummer tre då, som jag skulle ta upp idag, det handlar om sammanhang. Så när jag ska gå helt enkelt den här nya vägen från att vara konstnär till att bli konstnärsentreprenör till att få konsten som min inkomstkälla, på något vis ska det här gå till, så behöver jag ett sammanhang där jag kan liksom lära mig och där jag kan fortsätta att växa. Och också vara villig då att kanske processa tillsammans med många. Så hej Maria, välkommen. När vi är villiga att processa, när vi sätts i ett sammanhang där vi måste på något vis, vi blir triggade, vi blir tvingade lite utanför vår komfortzon. Vi får övningar, vi får chans att titta på oss själva och se nya saker om oss själva. I det sammanhanget vågar vi växa mest. Det vill jag verkligen säga. Att ha ett sammanhang där du blir liksom kokad långsamt. I de här processerna. Det är jätteviktigt. Ett sådant sammanhang kan vara en kurs. Det kan vara ett forum av något slag. Det kan vara att du är på internet och har hittat kanaler. Hej Annika, välkommen. Härligt från Kungsbacka, underbart. Och här helt enkelt att det här med att vi har ett sammanhang där flera personer finns på samma plats. Flera personer som vill samma sak. Så det här sammanhanget och gemenskapen är super, super viktig, har jag märkt. Det har varit liksom, jag hade nog gett upp många, många tillfällen om jag inte hade den. Så, och den sista som jag ville bjuda på idag. Tusen tack att ni alla är här och tittar, så himla fint att vara tillsammans. Det är verktygen helt enkelt. Hej Britt, välkommen! När vi får verktyg, när vi är på gå på en kurs eller när vi liksom är i ett forum på något sätt, har ett sammanhang inom Facebookgrupp, vad det nu kan tänkas vara, där du får dina triggers, där du lär dig mer om företagande, om dig själv, om vad det innebär att vara entreprenör. Hej Eva, välkommen! Så är det så att då får vi också verktyg ofta, saker som vi kan applicera. Testa olika saker, inse att oj, det här var något nytt, till exempel med sälj och marknadsföring, jätteläskiga områden. Vi behöver veta hur man ska göra, hur ska man tänka som konstnär kring till exempel områden som sälj och marknadsföring och bara om presentation av sig själv och så vidare. Jätteviktiga saker, så alla de här verktygen som en kurs kan ge, som ett forum kan ge, som ett sammanhang med likasinnade, du kanske har flera vänner, väninnor, ni enas kring det här, gör det här tillsammans. De sammanhangen behövs för att växa. Så min resa som entreprenör har alltså kantats av de här åtta olika aspekterna som jag vill presentera. Och nu har jag alltså gått igenom fyra stycken av dem. Jag kommer göra en ny inspelning inom kort där jag berättar om de sista fyra. Och det här är alltså saker som handlar om att sakta men säkert börja göra sig redo. För mig så var resan oerhört långsam. Många, många år tog den att våga ta steget in och liksom ta på mig kavajen och säga att jag är företagare. Jag är konstnärsentreprenör. Det här är vad jag gör. Och jag har rätt att finnas här. Jag har rätt att ta plats. Det jag gör är värdefullt. Jag är värdefull. Den biten hörni, självförtroendet behöver vi bygga och det behöver vi bygga från grunden och det går inte över en natt. Så det är mina varma tips gällande att kunna leva på sin konst, ha konstnärskapet som en inkomstkälla innebär alltså en viss liksom förberedelsefas och också inse vilka verktyg jag behöver i livet för att göra det här möjligt. Så nu fick ni fyra stycken och jag ser fram emot att berätta om ytterligare fyra stycken nästa gång vi ses. Tusen tack för att ni var här med mig och jag hoppas vi ses igen. Allt gott!